Jag har fått lite nya produkter från min kompis Lars på verktygsboden. Och det är ett antal pulverlacker som jag tänkte testa. Speciallacker får man nog kalla det. För att om vi tar det från ena sidan här så är det clear coating, alltså klarlack. Det är zink primer. Det är guldfärg. Och kromfärg. Och slutligen en vit signal white som den heter. Och jag tänkte prova på ett antal plåtbitar och se om det verkligen håller måtten. Kan man kalla det för guldfärg, silverfärg eller krom och klarlack och zink och så vidare. Dessutom så kommer jag att testa det i praktiken så att jag kommer använda de olika bitarna, som metallbitarna som jag gör. Och plantera ute i trädgården under ett antal månader för att via regn och rusk se hur hållbart är det. Jag kommer också jämföra med vanliga sprayfärger, zink och vanlig sprayfärg. För att se vilket är bäst och hur stor skillnad blir det i så fall efter ett antal månaders slitage. Jag fick ju en liten uppmaning när jag gjorde min förra test om pulverlacker. Där någon skrev att det håller inte måttet riktigt. Och likadant när det gäller zinkbehandling som jag gjorde i ett separat avsnitt. Där någon också tänkte och tyckte att den zinkanläggningen man har för hemmabruk. Den motsvarar inte måtten utan det är bortkastade pengar. Så det blir ju spännande att se hur det här faller ut. Så vi börjar med att titta i första delen här hur färgerna ser ut när de är pulverlackade och klara. Och i en fortsättning hur de kommer att klara uteklimatet. Här är de olika bitarna som jag tänkte använda när jag gör pulverlackeringen och mina tester. Och det är 0,7 mm plåt. Lite smårost men i övrigt ganska bra. Men för säkerhets skull för att få bästa skick så blästrar jag dem och sedan värmer jag dem i ugn för att slutligen pulverlacka dem. Och då kommer jag som sagt testa dels olika färger men också vidhäftningen. Så delarna är blästrade nu, de små plåtbitarna. Och jag har rena handskar på mig för att nu vill vi inte ha något fett. Och därefter så rengör jag det med någon lösning, alkoholaktig lösning eller i det här fallet breakline. Torkar av bitarna, lägger dem i en ny ren liten plastlåda eller ask. Se till att jag får bort eventuella smutsbitar och givetvis fett och så får det inte finnas på det. Så in med delarna i min lilla ugn som är till just för det här ändamålet att använda pulverlack. Oj. Delarna kom snabbt upp i hög temperatur, de är på 220 grader ungefär. Redan efter bara en liten stund så jag har skruvat ner här så att nu får den vara 10 minuter. Så ugnen har svalnat av och mina bitar de är klara och rena. Så och jag kan dela med om ett litet tips. Jag har Biltema köpt sådana här magneter med en liten krok på som väldigt smidigt att sätta fast upp i taket och sen kan jag hänga delarna på det. Så nästa steg nu det är att vi kan dra igång ugnen och sedan så kör jag igång och pulverlacka de olika färgerna. Så då tänkte jag att vi börjar med Pearl Gold Gloss, alltså blankt. Det är spännande att se. Jag har gjort en liten tratt. Jag har klippt av
botten på ett Melitta-filter. En del använder och rullar ihop ett A4-papper. Det går lika bra det såklart. Ser nästan lite sandfärgad ut. Lite gult sandfärg, saffransaktigt. Och du som inte har sett, så gjorde jag en video tidigare om hur man använder pulverlack och utrustning. Som kan vara värd att titta på om du är intresserad av att skaffa utrustning du också. Det är väldigt kul att göra och jag blir imponerad av hur lite det dammar. Så att det är väldigt smidigt. Koppla in en liten elkabel och ett aggregat. Blåsa på med pulverlack och sen härda det i ugnen. Det blir väldigt bra kraftig yta som är hård. Till skillnad från vanlig spraylack som dessutom dammar väldigt mycket. Sådär tror jag vi nöjer oss så länge. Jag har redan förberett lite grann och kopplat ihop aggregatet. Och hängt upp med en av metallbitarna som är jordad här uppe. Så det går en jordklämma. Och sedan har vi själva aggregatet och pulversprutan. Så att skruva på burken här nu. Så. Och så kopplar vi lite ström till aggregatet. Och jag har ställt in sprutan på ungefär 1 bar. Fyllt på pulver, kopplat in jordklämman, hängt upp med en bit i en koppartråd. Så att vi testar väl och kör. Så ska vi ta andra sidan också. Kan jag visa hur det blir i närbild. Det gäller ju att inte komma åt själva plåten när man ska hantera det här, för att det är ju som sagt pulver som lätt lossar. Sådär. Och så in med det i ugnen. Nästa prov jag tänkte göra, det är krom. Och som också en högblank färg. Så vi gör samma sak. Tömmer upp det i en ny burk. Då kör vi samma process igen, fast nu med kromfärg. Och jag har givetvis rengjort sprutan och allting innan jag har satt dit den här burken med annan färg. Så att, och jag har även hängt upp en ny metallbit. Så vi kör igång det här, sätter på strömmen, håller ner pedalen och kör igång lite lätt här. Så. Och under tiden så har jag tagit ut den guldfärgade plattan som har varit i ugnen nu och är färdigbakad. Jag ska se om vi kan titta lite på den nu. Jag tänkte vi lägger dem bredvid varandra sedan och jämför när alla är klara. Så där ser den ut. Jag fick sänka temperaturen lite grann för den var lite för varm, märkte jag, med guldfärgen. Och på burken står att den ska hålla ungefär 200 grader i 15 minuter.
Och jag gissar detsamma är väl för guld. 15 minuter, 190 grader. Så att gulden ska ha lite svalare temperatur. Nästa produkt jag tänkte prova från Pela, det är Zinc Primer grå. Och den är halvblank. Och jag tänkte sedan också göra lite tester att spruta med Zinc Primer och sedan med guld och silverfärg också för att se om det ger någon skillnad jämfört med när man lägger den färgen direkt på metallen. Så vi kör lite Zinc Primer. Samma process som tidigare. Det är svårt att justera de här ugnarna, jag har märkt. Graderingen stämmer inte alltid riktigt. Så just nu har jag den mellan 150 och 200 grader och då visar den på ungefär 190 grader. Så lite opålitliga är de, så mät gärna med en IR-termometer. Sista färgen att prova nu, det är den som heter signalvit. Och jag vill samtidigt passa på att tacka Lars på verktygsboden som gör det möjligt att testa produkterna. Det ska bli väldigt spännande att se slutresultatet. De här färgerna, de är ju tacksamma för att det som inte används, det är bara till att hälla tillbaka i burken. Och här syns det ju tydligt när man blåser lite grann med den vita färgen vilken enorm skillnad den ger på bara lite. Det var 2 tryck nu och den är redan täckt. Så de 4 olika färgerna är färdiggräddade nu och har svalnat. Och jag tänkte vi skulle titta på resultatet i dagsljus, det är därför jag är utomhus. Det är visserligen väldigt mulet idag men det syns bättre tror jag än inomhus. Och om vi tittar på guldfärgen. Så det är kanske svårt att uppfatta exakt färg i kameran. Men den är väldigt brunaktig och guld är ju en svår färg att efterlikna. För det beror så mycket på ljusets brytning och att få till rätt blandning. Så i vissa vinklar så ser den väldigt guldaktig ut och när den kommer i lite mörkare ljus, när jag väntvinklar mot himlen, ja då är den mer brunaktig. Så att det är helt okej resultat, men guld, ja då har man nog lite mer krav på att det ska vara mer guldfärgat ändå. Men jag kan tänka mig i klart solsken så kommer den här att lysa upp väldigt tjusigt. Om vi tittar på krom. Krom då skulle det vara så mycket tycker jag så att den reflekterar sig, så man kan reflektera sig i ytan. Och det går med nöd och näppe. Den är betydligt bättre än en vanlig grå färg. Men, och lite kromlyster får man kanske säga att det är. Nu vet jag inte hur mycket temperaturerna avgör och tiden. Jag har inte kunnat vara exakt på gradtalet och minuten när det gäller de här. Så det kanske har påverkat en del. Men jag ska ju också prova med att lägga lite klarlack på dem så får vi se om vi får fram ännu mer lyster. Men alltså helt tjusigt blir det ändå. Men återigen, krom det är också en svår färg att försöka få fram. Men det är i alla fall ganska så likt åt det hållet. Men dock inte det här spegelblanka som man förväntar sig när man pratar krom. Zinken, den var gråaktig och det kan man ju verkligen säga att den är. Den har en bra täckning. Och ger det här gråa zinklaget som, ja ni vet när man sprayar med sprayfärg så blir det ungefär likadan färg. Lite gråaktigt så här. Vita, blankfärgen. Väldigt tjusig. Inget annat att säga än att den är vit i alla fall. Och den här reflekterar inte ljuset lika mycket som de andra. Den ser lika vit ut hur jag än vinklar den nästan. Och den kanske ser lite blåaktigt ut på filmen men i verkligheten så är den verkligen lite så här
gammel nougatvit eller vad vi ska kalla det. Så nu ska vi ta och klarlacka de här och se om det blir någon skillnad. Nästa upp till bevis, det är clear coat som vi ska lägga på, och den blir då en högblank yta. Det ska bli spännande att testa. Och den här kommer jag köra på samtliga 4 färger inklusive primen för att se om det blir någon skillnad. Jag har täckt av halva metallbiten så vi ser skillnaden mellan klarlacken och där det inte är klarlack. Och ni som har hållit på med vanliga färger med tinner och annat, ni kan nog se det här som ett väldigt bra komplement på mindre delar som man kan värma i en ugn. Man slipper en massa rengöring, det är bara att ta lite tryckluft och blåsa rent efter arbetet. Det dammar inte så mycket och det är inte massa lösningsmedel heller. Så det är väldigt trevligt material. Som du kan se så har jag maskat av halva biten med tejp som jag kommer ta bort innan jag stoppar in det i ugnen sedan. Och har du några kommentarer, kanske egen erfarenhet och tips och tricks, så är det jättekul om du vill kommentera. Så, ström på, pedalen nere. Och så kör vi klarlack på den här sidan. Och så här ser det ut när jag har tagit bort tejpen. Halva klarlack och halva med färgen. Och så kör vi igenom alla på samma sätt. Så, då är det dags att summera det här lite grann. Jag har lagt klarlack på alla 4 delarna och det hände en märklig sak. Om vi tittar på den första som är krom så ser man att klarlacken den ligger i ovankanten och blänker betydligt mer. Tror man. Men när man tittar på den nära så ser man att det är faktiskt den här så att säga matta ytan som är klarlacken. Och jag fick samma fenomen när jag körde på guldfärgen. Att det blev en vit yta. Och klarlacken är som pulver en vit yta innan det smälter. Så att jag var faktiskt tvungen att göra om. Varför blev det så att den är vit? Så att jag gjorde ett nytt test med en ny bit. Så jag först gjorde i ordning. Och den lackade jag med guldfärg. Och sedan så la jag klarlack på och då blev det rätt. Att det blev bra i andra fallet men dåligt i första fallet, det kan ju vara sannolikt att jag har haft för hög uppvärmning. Jag har märkt när jag har använt ugnen att det är väldigt svårt att justera temperaturen så att den blir rätt. Så även om jag ställer den på 150 eller 200 grader så blir det väldigt olika temperatur från fall till fall. Och det är jättesvårt att få det exakt temperatur. Vilket gör att det kan ha varit för varmt. Det kanske har varit 220 grader i ugnen och det har då blivit sån här vitaktig färg. Och andra gången så var det mer rätt temperatur, det vill säga runt 200 grader. Och då blev det en bättre yta. Det finns lite olika andra saker. Du får gärna kommentera om du vill och ha kunskaper vad det beror på. Men det kan vara lite olika saker. Men det viktiga är att andra gången så blev det rätt. Så det är inte fel på lagren så att säga, eller pulverna. Nästa del var zink. Som jag också klarlackade. Och det här syns tydligt att det blev en klarlack. Och färgen blir också väldigt bra. Den har inte blivit vitaktig på något sätt. Den sista delen var den vita. Och det var lite svårt att se när man sprutade på vit klarlack på den vita färgen. Men här syns att ytan är blankare då med klarlacken.
Jag hoppas att du gillar det här lilla avsnittet om specialpulverlacker och att du har nytta av det. Du får jättegärna göra tummen upp om du tycker det var ett bra avsnitt. Och vill du prenumerera är du hjärtligt välkommen, för då får du även se fortsättningen när jag planterar ut de här ute på tomten och låter det stå för väder och vind för att se om det håller måttet. Kommer det att bli rostigt eller kommer det att klara sig bra? Och jag jämför med andra metaller och lackeringar också då i det tillfället. Så det kommer lite längre fram. Kommentera gärna också. Det är jättekul att få läsa kommentarerna, och vi delar ju med oss av kunskap, så har du något tips eller tricks eller erfarenhet om pulverlackering, jättekul om du vill kommentera det, och jag läser alla kommentarer, och har du frågor så svarar jag på dem. Så tack för denna gång och ha det så jättebra.